God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det lördag den 24 februari. Klockan är 09:35. Jag har gått upp, jag har duschat av mig kroppen, slängt på mig kläder. För att idag så åker jag till Göteborg. Jag ska då på Göteborg Horse Show med min syster imorgon. Så att det ska bli svinkul. Jag har inte varit på Horse Show på flera år, men alltså när jag var yngre så var vi verkligen där varje år. Men nu var det några år sedan jag var där. Det har ju varit att jag har inte haft häst på några år sedan jag flyttade hemifrån. Och då så kände jag typ inte behovet av det. Sen man kan ju absolut gå på Horse Show även om man inte har häst. Det gjorde jag ju även när jag var liten. Men jag har inte känt behovet för det. Men nu har jag ju haft häst här i två år. Så nu är det dags att åka dit. Det ska bli svinkul. Så jag ska då helt enkelt packa klart det jag ska med mig. Jag har en necessär här som jag tror är helt färdigpackad. Så jag packade lite så igår. Här har jag min väska. Så planen är att jag ska åka härifrån 11. Och jag ska faktiskt plocka med mig en av mina nära vänner på vägen. För att hon skulle också till Göteborg denna helgen. Jättepassande. Så att... för jag träffade henne häromdagen. Och så frågade jag så här, vad ska du göra i helgen? Hon bara, ja, jag har tänkt åka till Göteborg för syrran liksom fyller år. Och jag bara, jaha, jag ska också till Göteborg. Så att, då ska hon åka med mig helt enkelt. Så det var ju faktiskt roligt, för annars hade hon liksom bokat tåg. När det ändå går en bil till Göteborg. Så hon ska följa med. Och då så ska vi först svänga förbi stallet. Så ska jag göra sysslor. Och igår när jag var i stallet så har jag packat så här extra hö, jag har redan fixat extra hinkar. Så att jag har mindre saker att göra idag. Så det är bra. Och sen så har jag även lunchfodring, så det är därför jag åker lite senare än vad jag kanske hade gjort. För att det är ändå en bit att åka, men eftersom att jag har lunchfodringen vid 12 så åker jag därifrån 12 helt enkelt till Göteborg. Och det tar väl 4 timmar. En sittning att köra, men med någon paus och så blir det ju längre, men vi får se hur snabbt det går. Men det ska bli svinroligt. Det var ju som sagt väldigt länge sedan jag var på Horse Show. Vi får se om man kommer hem med något roligt. Och vi ska sova hos min bror Mats och hans fru, så det ska bli, den behöver jag ju, så det ska bli jättekul. Så vi har lite planer ikväll att vi ska käka på Pinchos, och sen så ska vi också, vad heter det, kolla på Mello som är ikväll. Hej Kasper, ska inte du gå upp? Det är förmiddag nu, inte morgon längre. Förresten, jag har bokat en jättespännande frisörtid om typ 2 veckor. Så att, det ska bli jättespännande, det kommer ni få hänga med på. En liten förändring. Spännande, spännande. Jag ska inte sminka mig. Jag ska sitta i en bil liksom, så att det behövs inte. Jag har lagt en extra fet kräm för att jag blir alltid så torr när jag åker långt, och så är det lätt att jag får liksom breakouts på grund av att jag blir torr. Jag vet inte vad det är. Jag har även köpt snacks. Jag har taktiskt köpt både till ditvägen och hemvägen. För att slippa liksom stanna någonstans när jag ska rulla hem, så att jag bara kan rulla liksom. Så att jag har bananer, jag har skruvar och goodies. Jag har köpt dricka. 2 stycken Fanta. Jag har PK. Så att jag är set. Sådär hörni, nu är det dags för mig att rulla. Carl ska också rulla. Han ska fånga Pokémons. Så då, nu rullar vi. Och som sagt så ska jag först förbi stallet. Så att allt är klart. Ni kanske undrar, vem ska jag ha hand om Meffe när du är iväg? Men jag ska ju bara vara iväg en natt. Så att jag behöver ingen som... Oops. Där. Som liksom har hand om honom. Han får vila. Han har varit igång och ridit hela veckan. Och varit igång på olika sätt. Så att han får 2 dagars vila. Så det blir kanon för honom. Men då, jag kommer ju göra mina sysslor... Förlåt att det skakar här. Jag ställer här istället.
Jag ska ju då som sagt göra mina sysslor här för idag. Och sen så kommer jag ju imorgon kväll och gör sysslorna liksom. Så att jag behöver ingen som har hand om honom. Sen har ju vi liksom samarbeten som gör att Meffe kommer komma in ikväll liksom. Jag behöver inte oroa mig för det, för vi har samarbete. Men nu så ska jag som sagt då hämta upp min vän Edona på vägen här. Och sen så ska vi förbi stallet. Jag ska göra sysslor, ge lunch till hästarna. Och sen så rullar vi från rullar vi till Göteborg. Gud, nu vinglar det lite här, förlåt för det. Nu är klockan i alla fall 1 och vi har rullat typ någon timme här på vägarna. Det går skitbra. Alltså, du måste ge mig, alltså visst var jag duktig i stallet. Alltså min plan var att vi skulle lämna stallet 12 och vi lämnade 56. Så det var perfekt i tid. Nej, så att asnöjd. Vi rullar på här. Har 3 timmar kvar. Vi är framme typ 4:10. Så det blir kanoners. Har vi kommit till Halmstad. Klockan är 23, så vi har 1 timme och 20 minuter kvar. Så att nu har vi stannat här på McDonald's. Vi har fått dricka och dipp och inväntar maten helt enkelt. Och sen så ska vi bara stanna på Circle K borta, så ska jag springa in på toa. Dona ska försöka hitta sin mobil som hon har tappat mellan sätena för en x antal timmar sedan. Jag har levt länge. Ja, verkligen. Alltså, du är så bra på att prata. Underhållande. Nej, så att nu ser jag fram emot käk. Klockan är liksom 23 liksom, så att vi behöver lunch. Nu var ju klockan, den är 18 någonting. Och vi har spelat ett spel som jag briljerade i. Vad var det hette? När då då? När då då? De har sett det typ olika årtal och sånt. Det kan man tro kanske att jag inte var bra på, men jag briljerade. Men nu så ska vi då, gud det blåser lite, nu så ska vi åka till Pinchos och äta. Jag åt ju sen lunch, men lite kan man ju knapra i sig. Det är det som är det bra med Pinchos ju, att det är så här små rätter. Så det blir nice. Nu har vi kommit tillbaka från att ha ätit. Det sitter bra i magen nu. Jag fick en god fläck som jag försökt få bort här. Och nu så ska vi kolla på Mello. Så det blir nice. Götta ner så här. Åh, efter att köra så mycket idag. Här ligger jag bra. God morgon på er. Klockan är 07:30 och idag är det då hjälper jag helt dås i huvudet. Idag är det då horse show. Det känns i huvudet att gå upp så här tidigt. Vet ni, när man körde så långt igår. Men det är det värt. Oj, vad är det som hänger här? Vi ska vara på Skandinavium om en timme. För då öppnar mässan. Och sen 9:00 första hoppningen. Så jag ska upp nu och fixa mig. Så hörs vi sen. Så då, vi ligger lite efter tidsschemat. Jag är stressade. Jag kämpade på. De var 8:24 nu va? 8:24, vi skulle varit där 12:30. Men ja, vi ska förbi bilarna bara här och lägga lite grejer. Jag har proppat mina jackfickor fulla med grejer för att man får inte ha väska. Och sen så ska vi be oss helt enkelt. Thank you.
redan blivit 20 över 3 och jag är på väg till bilen nu, så ska vi rulla hemåt. Och så kommer min kompis som åkte med mig upp och möter mig vid bilen. Jag har lite kassa här, känns i armen. Han ser lite av sista tävlingen, men jag har ju 4,5 timmar hem ungefär. Så, och jag har kvällsfodring ikväll, så att jag måste hinna hem till det, men jag får kolla klart på mobilen sen. Det gör inget. Men det har varit superkul och jag har hittat massa roliga grejer, så det får jag gärna haul. Jag vet inte om jag hinner ikväll kanske. Vi får se. Antingen ikväll eller fortsätta videon imorgon. Men nu är jag på väg till bilen. Så där, nu har jag kommit till bilen. Klockan är 3:30. Jag inväntar Dona, så ska vi se när hon kommer och så ska vi börja rulla. Jag har även bytt om till mjukisbyxor, har tagit fram lite dricka och grejer. För jag har ju ändå ett x antal timmar, så jag behöver energi och fokus så att man inte dör på vägen. Det hade ju varit väldigt tråkigt. Nu är det några timmar som har gått. Klockan är 10. Jag kom hem precis så att jag hade en kvarts marginal innan hästarna skulle ha mat. Så jag var i stallet 9:15. Och Carl hängde med som hjälpreda och moraliskt stöd efter den långa körningen. Jag vägrade köra en minut längre än vad jag gjort idag och igår. Så han hängde med. Vilket gjorde det lite trevligare. Ja, så att jag gjorde mina sysslor i stallet och gossade med Messe, tänkte jag säga. Nu är man sliten. Så gav jag alla hästarna i stallet mat. På vägen hem så köpte jag med lite mat, så jag ska äta lite. Jag har inte ätit middag. Men alltså, tänk liksom att nu, klockan är 10 och nu är jag hemma på riktigt. Alltså när jag kom hem förut, alltså det var bara upp, byta om och ner igen till bilen. Och åka till stallet. Så nu, alltså det är så skönt att komma hem. Jag har så ont i min rygg. Jag har suttit och kört. Det är jätteskönt att vara hemma. Alltså jag har ju liksom kört sedan 15:30. Och jag är hemma nu på riktigt. Och klockan är 10. Men alltså jag pallar inte ens göra någon hudvård. Jag ska bara ta lite här. Och sen bara tjoffa in en fet kräm i ansiktet typ. Alltså jag pallar ingenting här. Men alltså det har varit alltså så roligt. Jättekul att komma iväg och gå på horse show igen. Det var så länge sedan. Det är ju verkligen, alltså det har ju varit tradition för oss att gå på det. Så det var väldigt kul att vara tillbaka. Vi har fått lite feeling på att kanske gå på Jönköping horse show. Som är typ i oktober. Jag har aldrig varit där. Det hade faktiskt varit roligt att göra. Men jag kommer inte filma någon haul nu. Men ni ska såklart få se det jag kom med hem. Fick med hem. Så att jag kommer fortsätta vloggen. Alltså så här, avsluta imorgon med att visa vad jag har handlat helt enkelt. Så stay tuned. Nu så ska jag smörja in mig och sen äta. God morgon på er. Eller det är inte morgon. Klockan är typ 11. Jag har haft en sovmorgon. Jag har satt på eye patches. Åh, det behövs. En dag som denna. Man är lite sliten. Jag vaknade till mig upp förkyld. Så att det var ju jättekul. Alltså jag är förkyld hela tiden. Ni ska ju få en haul som jag lovade igår. Alltså jag har inte köpt jättemycket grejer. Men ni ska få se det ändå. För annars, it's a crime if I don't show you. Så jag ska hämta påsarna. Hej. Okej. Så då ska vi se här. Vi kan börja med mitt första köp. Här i denna påsen. Det var på Equines monter. Och där så köpte jag påfyllning från Liquid.
Jag har ju olika så här anordningar i boxen med leksaker till Memphis. Och min favorit är den här granola klumpen. Som man sätter, det är som en plastgrej som har en platta och sen ser en pinne. Så att det är ett hål igenom den här så att den sitter så här i en anordning då. Meffe, alltså han älskar alla typer av leksaker i boxen så att det är väldigt roligt. Men han är väldigt bra på dem så att säga. De här finns ju i en sån här vanlig, du vet, som är bara helt en färg liksom, typ någon sock. Inte sockeraktigt, men alltså ni förstår, lite pulver typ. Jag vet inte hur man ska säga, packat pulver typ. Och Meffe, han bara biter ju av dem på hälften och äter upp på en gång, vilket inte är bra. Medan den här är ju då liksom karamelliserad med müsli och sånt här liksom. Så den här är liksom stenhård, så det tar längre tid för honom. Så att den här köpte jag, den kostade 107 kronor, vilket var väldigt bra. För typ på Svensk Ridsport kostade den typ 160 eller någonting. Och sen till en av mina andra leksaker till honom, också från Likit, så köpte jag en sån här. Och den kostade 52 kronor. Och det är i äpple. Och detta är, för ni ser liksom, den här är mindre. Så det finns ju såna här som är dubbelt så stora, som är till samma typ av anordning som den här. Men sen har jag en boll där man på båda sidor kan sätta två stycken såna här. Och den snurrar. Och då sätter jag bara en på ena sidan, för att då blir det vikt. Så att den hänger liksom i ett snöre. Och då blir det vikt neråt, och då är det jättemycket svårare för honom att nå den här. Så det är ett tips om era hästar är väldigt bra på såna leksaker. Och det var det jag köpte i den monten. Nästa grej jag köpte var ett par nya ridhandskar. Jag går ju igenom de här rätt ofta, alltså de blir slitna. Men det är mina absoluta favoriter. Sen jag köpte mina första ridhandskar har jag aldrig gått till några andra. Och det är då dessa. De är så mjuka och jättebra grip. Och mina är helt utslitna, så att det är verkligen så här, när jag köper ett par nya, då blir mina gamla stallhandskar helt enkelt. Så att här har vi ett par nya ridhandskar. De här brukar ju kosta typ kanske 700 eller någonting, 650-700. Men jag fick dem för 500. Dock så såg jag sen på en annan monter att de hade dem för 400, så att det var ju lite snopet kanske. Men oavsett, billigare än vad jag brukar köpa dem för på Högs eller så. Så att det var bra. Nya ridhandskar, gött. Sen, någonting som jag har haft på min to want, eller vad säger man, önskelista i, alltså så länge, det är det här specifika schabraket från Equiline. Och nu så köpte jag det. Och alltså jag gick verkligen runt och letade på ett sätt efter det här schabraket på Horse Show. Hittade ingenstans. Sen till slut så hittade jag det. Jag tror det var Svensk Ridsport som hade det. De hade ju utanför monten lite så här schabrak upphängda liksom. Och det fanns ett där, som jag, det bruna då, som jag vill ha. Inne i monten så har de ju dem liksom i hyllor typ. Och där fanns det inte. Så jag var så fräck och gick och frågade personen i kassan. Du, jag söker det här schabraket. Jag ser det inte i monten, men ni har det upphängt på liksom utsidan. Kan jag köpa det där schabraket? Hon bara, ja, köp det. Så jag kubbade dit, hämtade det och jag köpte det. Och jag är så glad, för att det här är så bra. Det är inget alltså speciellt så. Vänta, jag måste höja upp er. Och med de patches. Okej, men det är då detta schabraket. Detta är då Equiline, Octagon, brunt i full. Alltså det är bara plain så här. Men jag har ett svart Equiline Octagon sedan tidigare. Med en större Equiline logga. Men jag har velat ha ett sånt här brunt bara plain. För att det är så snyggt. Och det här är verkligen ett av de bästa schabraken jag någonsin har haft. För att det är så bra i kvaliteten. Det sitter, det är stabilt. Och det har liksom inga såna här straps eller någonting, men det sitter bara så himla bra. Så att ja, jag köpte det och jag är så nöjd. Och det är så snyggt liksom ha ett sånt här brunt plain schabrak till en brun sadel som jag har, alltså skitsnyggt. Så att det här är jag så taggad på. Originalpriset på det var 1,1. Men jag fick det för typ 10% off. Så att det var typ 900 någonting. Så att jag är så nöjd. Har velat ha det här som sagt i typ ett års tid. Så snyggt.
så köpte jag lite hästgodis på Namnam. Och då är det ju att man köper en påse, det finns olika storlekar, och sen så proppar man den full, så har de liksom i lösvikt. Jag fick den här för typ 85 då, jag tog den lilla. Med massa olika roliga smaker. Där ser ni lite. Det vi ser till det sista. Också lite dyrare också. Så jag köpte ju inte jättemånga grejer. Men någonting jag har behövt till Memphis är ett par nya benskydd. Jag har ett par benskydd som är sönder. Alltså så här hoppskydd liksom. Och jag har länge tänkt på att jag behöver köpa ett par nya. Och jag har liksom bollat lite så här vilket märke jag vill ha. Jag har ett par såna här arbetsdamasker, typ den här varianten, bruna sen innan, från Back on Track, som jag älskar. De är jättebra, jag älskar Back on Track. Så då kom jag fram till att jag köper ett par benskydd från Back on Track. Och det gjorde jag. Och då ska ni få se här. Så att jag köpte då dessa Airflow. Här har vi då bakskydden. Och sen har vi framskydden här då. Dessa. De hade varit erbjudande att om man köpte två benskydd så fick man de billigaste för halva priset. Så att då fick jag ju de här för halva priset då. Bakbenskydden. Men jag kan ta upp här och visa. Så att det är ju då dessa. Skitsnygga framförallt. Men också älskar Back on Track. Det är så bra kvalitet på deras grejer. Så Back on Track där. Och sen så inte nog med liksom att det är två stycken olika. För det, på mina som jag har så är det liksom tre stycken hål, så är det liksom ett resår runt liksom. Men, inte, men de här har två stycken hål och att de här delarna är justerbara med kardborre. Så att det är skitbra. Så man kan anpassa dem bra. Skitsnygga, alltså jag är så nöjd. Äntligen har jag ett par nya benskydd. För att mina jag har liksom hål här in. Liksom ett hål rätt in, så att det är inte så trevligt. Så att de, och sen så då öppnar vi bakskydden här. Och de ser ut så här bara. Mm. Så att jag är svinnöjd med dessa. Så att det ska bli jättekul att prova dem. Det fick jag då för 1 och 3. De här blev ju då 50%. Det var jag väldigt nöjd med. Och det var egentligen det jag köpte. Alltså bara lite saker jag behövde liksom. Eller ville ha. Benskydden behövde jag, nya handskar behövde jag, nya leksaker, godis alltid gott och ett schabrak som är jättebra. Så det var det jag köpte, jag är jättenöjd, hade det jättekul, det var mycket folk så man blev ju galen, alltså det var ju 12 000 pers där igår. Jag tänkte nu ta avslut den här videon, jag hoppas verkligen att ni tyckte var kul att hänga med, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!